Bör de skattemedel som går till studieförbundet ABF minska eller rent av strypas helt på grund av kopplingar till islamistiska miljöer eller åtminstone tendenser? Alexander Kristiansson, kulturpolitisk talesperson för SD. Välkommen till Riks. Tack så mycket. Du ifrågasätter i en debattartikel i Aftonbladet att skattepengar ska fortsätta gå till ABF nu idag här. Varför gör du det? Alltså, Sverigedemokraternas kritik mot hur studieförbunden får medel, hur det har använts, den har varit omfattande under väldigt lång tid. Och det är någonting som vi har varit tydliga med i vår kommunikation och i vår politik och hur vi har debatterat i de här frågorna. Och det är ju egentligen först nu, sen efter valet 2022, när Sverigedemokraterna finns med i regeringsunderlaget som den här frågan på riktigt faktiskt har blivit aktuell och där vi faktiskt har för första gången någonsin börjat gräva i det här. För det är ju faktiskt så att det har pågått under väldigt lång tid ett flagrant fusk och oegentligheter, kopplingar till suspekta organisationer. Och det är inte vi som säger det, utan det är ju forskare och det är Riksrevisionen som har lagt fram sina rapporter där man gång på gång på gång har påtalat just detta. Och ändå så har det från den politiska sidan inte funnits någon vilja, oavsett färg på regering, vill jag också understryka. Och det tycker vi är problematiskt. Men nu tar Sverigedemokraterna tag i det här och det är vi väldigt stolta över faktiskt att vi gör. Men du, i din artikel så hänvisar ju du till en granskning från stiftelsen Doku där de då berättar om, det var väl Norrköping bland annat, där det då fanns kurser, händelser, aktiviteter i ABF-miljö där det verkade finnas ett stöd för Hamas. Är det här som du tycker nu aktualiserar det här problemet igen, eller? Ja, alltså det återkommer ju gång på gång. Det kommer med jämna mellanrum skandaler och olika saker som kommer upp till ljuset genom olika granskningar och så vidare. Och då är det liksom inte, det är inte en engångsföreteelse, det är inte en olycklig händelse. När det sker gång på gång och så ofta som det sker så börjar det visa på att det finns ett systematiskt och ett symptomatiskt problem i grunden. Så det här var ju en i raden, men den här tog mig faktiskt, gjorde mig extra upprörd faktiskt, för att med tanke på det som sker i Israel-Palestina just nu och det fruktansvärda den terrorattack som Hamas utförde den 7 oktober, så har vi alltså socialdemokratiska organisationer som är starkt kopplade till socialdemokratin, där man bjuder in en organisation som rakt upp och ner proklamerar ett slags antisemitiskt budskap där man även ifrågasätter delar av förintelsen. För mig är det så upprörande så att då skrev jag den här debattartikeln, för jag menar på att det måste få ett slut. Vi kan inte se mellan fingrarna på Socialdemokraternas kopplingar till muslimska organisationer som i sin tur har kopplingar till islamistiska organisationer och så bara låta det få fortgå. Det är helt orimligt. Det finns ju inget annat parti i det här landet som skulle komma undan med så mycket skräp som Socialdemokraterna håller på med. Och det är riktigt upprörd. Ja, men du, om vi blir lite mer precisa, menar du att alla offentliga medel nu ska dras in när det gäller tilldelningen till just ABF? Är du så precis här? Nej, det är det inte. Utan det vi har aviserat i budgeten inför kommande år, det är att vi drar ner utav de 1,8 miljarder kronor som går till studieförbunden. Det är mycket pengar. Så är ABF den stora bidragstagaren där. Och det är ABF, alltså direkt kopplat till Socialdemokraterna, som använder ABF som en egen ideologisk maskin för att ha studiecirklar och utbildningar i socialdemokratins ideologiska utgångspunkt. Och som också man ser under valrörelsen ute på gator och torg. Den organisationen tar den stora delen av budgeten till studieförbunden. Vi har sagt att vi vill dra ner på anslagen till studieförbunden, vilket vi nu också gör. Och det gör vi med 250 miljoner kronor det kommande året. Året efter det så kommer vi dra ner med 350 miljoner och sen 500 miljoner totalt alltså.
Och det gör vi för att just på grund av att rapporterna från Riksrevisionen visar på att det finns så mycket fusk i studieförbunden. Där man helt enkelt redovisar fel uppgifter, man redovisar ett studiecirkel som aldrig har ägt rum och så vidare. Då menar vi på att då är det dags att faktiskt återta kontrollen till staten när det gäller medelsfördelningen till studieförbunden. För så som det har fungerat tidigare är att det har varit Folkbildningsrådet som själva är en del av folkbildningen. Det är de i sin som själva delar ut bidragen som också har i uppdrag att granska sig själva. Vilket skapar, menar vi, en jävig situation. Vi återkommer snart till Folkbildningsrådet här. Men allra först så vill jag... du pratar om att ABF är det största studieförbundet här. Tycker du också att det är det studieförbund som är mest problematiskt ur den här aspekten? Eller? Det finns flera studieförbund där det har just uppkommit de här problemen från de här olika rapporterna. Och det är ABF, men det är Ben Rushd. ABF såg vi nu i Botkyrka till exempel med starka gängkopplingar. Och det är ungdomsgårdar med gängkriminella som bedriver verksamhet. Så att det är liksom ett återupprepande inslag. Sen så är det ju så att det kan lätt låta så som att Sverigedemokraterna är helt emot all form av bildning. Och så är det ju inte. Det finns ju studieförbund som gör väldigt mycket bra saker för samhället och som har tjänat samhället och vår utveckling på ett bra sätt. Och det är klart att vi inte är intresserade av att liksom dra alla över en kam och kasta ut barnet med badvattnet. Utan det är ju så att där det är fusk och där det finns suspekta kopplingar till extremistmiljöer, det är där vi måste gå in och trycka till. Och tittar man då på rapporterna så ser man att det, med tanke på att det är så mycket fusk, så menar vi på att då vill vi dra ner anslagen till studieförbunden, se till att de blir mer effektiva och att pengarna faktiskt går till den verksamheten som vi vill att den ska gå till. Det som inte ska användas, det ska de inte heller ha. Så det är därför vi tänker på det sättet som vi är nu. Ja, om vi går tillbaka då till Folkbildningsrådet, och som du nämnde då förut, så är det någon form av organisation, inte myndighet i alla fall då, som fördelar pengar mellan de olika studieförbunden. Och jag var inne på deras hemsida idag, och det verkar ju som att de har blivit medvetna om den här kritiken som du nu bland annat riktar mot dem. För de är väldigt måna om att framhålla att de själva granskar hur pengarna används. De har en flik på hemsidan med redan genomförda granskningar. Det finns en visselblåsarfunktion där de människor som jag antar då kan arbeta ute i bildningsförbunden då kan höra av sig anonymt. De verkar ju känna av den här kritiken. Räcker det här? Eller misstror du Folkbildningsrådet här? Ja, jag kan säga att jag tror att eftersom att vi Sverigedemokraterna har varit tydliga på den här punkten under så många år, ända sedan vi kom in i riksdagen faktiskt 2010, så är ju naturligtvis Folkbildningsrådet medvetna om Sverigedemokraternas politik inom det här området. Och nu när man börjar märka strax innan valet att oj, det kan faktiskt bli ett regeringsskifte här och det kan faktiskt vara så att Sverigedemokraterna får igenom sina förslag, då började man ta tag i det här på allvar, och det är ju naturligtvis alldeles för sent, och det vittnar också om en attityd kring de här problemen som jag tycker är beklaglig. För hade man varit medveten om, eller i och med att man har varit medveten om det här under lång tid och inte gjort tillräckligt, så säger det ganska mycket om ambitionen och viljan att faktiskt stävja problemen. Men det är ju naturligtvis så, jag menar, om vi har studieförbund, vi har en organisation som får väldigt mycket pengar och så finns det fusk och oegentligheter, ska de fortsätta få samma anslag varje år? Jag tycker det är orimligt. Det är klart att om de pengarna som går till fusket, ja men granska det då, ta bort fusket, då kommer du heller inte behöva lika mycket anslag. Så det är inget konstigt att vi nu drar ner med 250 miljoner på 1,8 miljarder. Ibland låter det i debatten från vänstersidan som att vi slaktar anslagen, och så är det ju naturligtvis inte. Nej. Du, om vi kommer in lite på den här som du kanske antyder på slutet här, den här ideologiska motsättningen då kanske mellan Sverigedemokraterna och vänstern i Sverige, så brukar det ju låta att så här, att när ni Sverigedemokraterna ifrågasätter att det går skattepengar till bildningsförbund eller kanske till aktivistiska stiftelser,
Då brukar det heta att ni motsätter er ett fritt civilsamhälle, att ni har en antidemokratisk ådra, att ni vill ta bort pengar från vad ni uppfattar som era ideologiska motståndare. Vad säger du om den kritiken? Jag tycker det är så fjantigt, om jag ska vara ärlig. Jag tycker det är så ohederligt också. Om vi nu tittar på hur socialdemokratin har byggt upp sin organisation under de senaste 100 åren, så har man helt enkelt byggt system som är så vattentäta för sig själva, där man skor sig på skattebetalarnas pengar, inte minst inom fackföreningsrörelsen. Den är extrem. Vi pratar lotteriverksamheten som vi också, nu också tar tag i. Vi har folkbildningen och det finns en rad andra områden där jag menar på att ingen har satt någonting emot det här, för det börjar likna korruption på ett visst sätt. Och det där är farligt, och det tillhör inte Sverige som en rättsstat och en liberal demokrati. Så jag menar på att det är märkligt att de borgerliga regeringarna tidigare inte har vågat ta i de här sakerna. Men vi, Sverigedemokraterna, räds inte att ta i det. För att det är, och sen kommer de absolut att skjuta på oss och säga att det är odemokratiskt att vi kritiserar deras verksamheter, som jag menar på är direkt odemokratiska. För det finns inget annat parti som har sån särställning i svensk politik som Socialdemokraterna medvetet har byggt för sig själva. Och det ska vi ta itu med. Ja, och om vi avslutar då med det rent konkreta, det praktiska. Du nämnde det lite förut här, du nämnde en del siffror. Vad kommer att hända nu inom det här området under mandatperioden? Och ämnet då nämns ju också i Tidöavtalet, det är väl den sista punkten tror jag i Tidöavtalet. Vad blir verklighet nu av era ambitioner att hårdare granska det här? Mm. Just det här området var ju ett politiskt sakområde som Sverigedemokraterna hade med sig in på förhandlingsbordet när Tidöavtalet skapades. Så det är en viktig punkt för oss. Det som kommer att hända, håller redan på att hända, det är att anslagen minskas till studieförbunden. Alltså inte till folkhögskolorna, det vill jag vara tydlig med. Folkhögskolorna får faktiskt mer anslag nästa år. Det är studieförbunden vi skär ner på. Studieförbunden skärs ner på, men det är också så att vi vill ta bort makten från Folkbildningsrådet när det gäller utdelningen av bidragen, till att hamna i staten istället under myndigheter, där vi politiker också kan påverka vart pengarna går till. Så att vi vill lägga, vår ambition är att vi ska dela upp anslaget, folkhögskolorna på en post och studieförbunden på en post, och så ska de ligga under varsin myndighet som delar ut anslagen. Det är väl de stora sakerna som kommer att ske, just eftersom att budgeten är redan aviserad och neddragningarna är redan aviserade, så är det det som... Men det här konkreta problemet som du kommer in på i din artikel då, att det finns miljöer inom ABF som verkar lierade med islamistiska miljöer. Hur ska du komma åt det? Ja, det går. Som det ser ut idag så har ju vi har ingen möjlighet att komma åt någonting av det. Men när det ligger under en myndighet, då är det också regeringen som har möjligheten att gå in och faktiskt rikta bidragen. Man kan gå in med regleringsbrev och man kan faktiskt få en starkare styrning av vart medlemmarna går. Men jag vill också ta upp en otroligt viktig punkt också kopplat till det här, och det är demokrativillkoren. I den här regeringen nu har vi på att ta fram demokrativillkor som kommer att ligga till grund för utbetalningarna av just den här typen av anslag. De här demokrativillkoren kommer organisationer inom civilsamhället att behöva leva upp till. Och de demokrativillkoren kommer att vara ett viktigt verktyg för att kunna säga ja eller nej till den här typen av organisationer. För att en organisation likt ABF inte ska kunna ha den här typen av kopplingar och få pengar år efter år efter år efter år. Det är skattebetalarnas pengar och de ska hanteras varsamt och inte gå ut till organisationer som premierar gängbrottslighet eller extremism. Det är helt orimligt. Jag tror vi slutar där. Alexander Kristiansson, stort tack. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.